I 1400-talets Paris växer den missbildade Quasimodo upp som en utstött. Han får beskydd av prästen i katedralen Notre Dame, den fruktade fader Frollo, som låter honom ringa i kyrkklockorna. De förödmjukelser Quasimodo tvingas utstå kulminerar under ett karnevalsupptåg där han i en fulhetstävling utses till narrarnas påve. Strax därefter möter han den vackra och mystiska sångerskan och dansösen Esmeralda som uppträder på torget framför katedralen tillsammans med trubaduren Gringoire. Quasimodo blir hjälplöst förälskad. När de två av en tillfällighet en natt stöter ihop blir Esmeralda vettskrämd. Statsvakten låter gripa Quasimodo som blir offentligt pryglad. Esmeralda blir förälskad i statsvaktens anförare kapten Phoebus och för de två slutar mötet med en passionerad kärleksnatt. Radioteatern ger Ringaren i Notre Dame i regi och dramatisering av Ludvig Josefsson, fritt efter Victor Hugos roman. Andra och avslutande delen. Mirakelgården. Så kallades den samling trånga kvarter där tjuvar, tiggare, skådespelare, marknadsgycklar och förrymda brottslingar upprättat en osäker fristad. Här talades många främmande språk. Här sminkade tiggare konstfärdigt på sig sina gapande sår. Här delades tjuvarnas byten och här gällde andra lagar än i den omgivande staden. Hertigen av Egypten styrde i orubbat bo. Inget rov från de hedliga parisarna fördelades utan hans insyn. Och det var till hertigen av Egypten Mirakelgårdens invånare betalade för husrum. Här, under stenvalven vid en källarglugg, upplyst av ett nattligt flämtande ljus av tall, kurade två av de boende. Esmeralda? Gringoire? Jag har någonting här som jag tänkte att vi kunde framföra på torget. En madrigal. Jag har diktat några verser till dig. Bra, tack. Jaha. Det blir jättebra, jag ser fram emot det. Gör det. Vadå, vad menar du? Jag ser fram. Ser fram? Ja, mot det. Gringoire, ser fram emot vadå? Jag har skrivit ett antal verser till madrigalen som jag tänkte att du kunde börja öva på. Vill du att jag läser dem för dig? Det vet du väl att jag vill. Nej, det vet jag inte. Kära Gringoire, vad vill du att jag ska säga? Vi har ett förbund, du och jag. Om jag inte sjöng dina visor och dansade till din luta, då vet jag inte riktigt hur jag skulle dra mig fram. Så skulle ingen värda mig för någonting i den här världen. Och jag blev tvungen att gå med kniv i kjolarna. Vi äter tillsammans och arbetar tillsammans och sover tillsammans. Sover? Vi sover tillsammans. Med betoning på sover då. Ja, sover Gringoire. Vad är du så bedrövad för? Andra handlingar som brukar förknippas med sovrummet är tydligen förbehållna, ja, vissa vars lojaliteter inte i första hand hör hemma i den här delen av stan. Som representerar de slags intressen som står i opposition till våra. I betydelsen oss så kallade taskspelares intressen. De slags muntrationer i sovrummet som förutsätter förlusten av ett visst insegel som aldrig kan tas tillbaka är vad jag förstår förbehållna makten så övervåldets handgång. Du har uttryckt det fullständigt klart. Jag förstår ingenting. Du har tolkat mina mest sublima känslor och jag gett dem vingar. Just så, jag säger vingar för att jag menar det. Jag har burit sublima urkänslor i djupet av allt det som konstituerar mig själv. Som trubadur, som mysteriespelsförfattare. Vet du, jag tänker ofta på de gamla trubadurerna. Tror du att de skulle kunna dikta på det sättet som de gjorde om de inte haft höviskheten som inspiration? De visste att den dam som de ägnade sin tillbedjan var bortlovad till någon brutal och fantasilös länsherre. De visste att deras tillbedjan inte hade något annat mål än själva tillbedjan. Om du bara anade hur jag har känt det varje kväll då vi har gått och lagt oss, var och en för sig,
som lekkamrater med ett underförstått löfte till varandra. Hur jag har legat vaken medan taljdanken har flämtat och brunnit ner och lyssnat när du har andats. Vår kyskhet tillsammans var min inspiration. Om jag inte kunde få dig så kunde jag åtminstone låta min sång och mina visioner uppfylla dig. Du skriver underbara sånger. Ja, skrev i imperfektum. Varför det? Jag kanske har hittat min länsherre helt enkelt. Men, jaha. Nej, men det är inte samma. Jag menar, var lämnar det mig? Jag håller av dig. Som en bror. Som en bror. Och som en vän. Och som en tillbedjare om du vill. Claude. Min bror. Ja, men det var ett tag sedan. Behöver du pengar? Du är cynisk. Det finns annat än egen nytta här i världen. Vad är det där för floskler? Jag vill höra om Quasimodo. Ah, din missfosterbror. Ja, men gå och hälsa på honom själv, vet jag. Du vet ju var han finns. Men den här tonen förstår jag inte. Jag har inte sett till Grängar och dansösen idag. Eller igår, för den delen. Inte sen Quasimodo pryglades. Var inte det några av dina bekanta? Esmeralda? Ja. Hon lär ju, vad jag förstår, vara upptagen på sitt håll. Just för tillfället. Alltså. Hon gör sina konster på någon marknadsplats utanför tullan eller? Nej, det sa jag inte. Utan... Törs man fråga varför det är så intressant nu plötsligt? Ja, vad du har hållit ut den senaste tiden, det vet jag inte. Djupt försjunken i studier får man hoppas. Men händelsevis blev jag häromdagen tillsammans med en väldig pöbelhop. Vittne till hur min fosterson, eller din fosterbrorson eller vad han nu ska kallas, blev halvt ihjälpryglad. Det var den stora händelsen i Paris den dagen. Jag har skäl att tro att en trollpacka som efteråt förvände synen på hopen med sin löjliga barmhärtighetsscen, att den trollpackan kan ha haft en del i hans olycka. Det är väl i högsta grad intressant. Den trollpackan lär vara upptagen med att förvända syner på annat håll. Som sagt. Nämligen på vem? En knäckt. Han kan ju möjligen rent av ha ställt till det för sig. Eller för henne snarare, men det behöver ju inte han fästa något avseende vid. Jag menar, ett sånt predikament som vi talar om här får ju i allmänhet återverkningar mest på den kvinnliga parten. Vid Bal och Ishtar. Jag begriper vad du säger. Vad då för knäckt? Det lär handla om kaptenen i stadsvakten. Vad jag hört, alltså. Kapten Febus, den uppblåsta skithögen. Men vad i hela friden, vad tar det åt dig? Är det så, fråga? Det är i alla fall vad jag hört. Jaha. Ja, har du så att det räcker till uppehället? Det kom lite plötsligt, men när du nu tar upp det. Ja. Så, försök vara rädd om det. Eller, förresten, jag skiter i vilket. Nej, men kära Claude, det här var ju... Inte, hade du behövt så här mycket? Nej, nu får du ursäkta mig. Kapten, där är den där flickan från hemskälen. Ja, jag ser den. De håller ju på taskspelar. Ska vi plocka in dem och ge dem en klatsch? Nej, det är onödigt. Kan ju få lite illebardskaft. Men kan du hålla käften? Ingen rör henne. Vi rider över till vänstra stranden och kollar pråmarna. Ja, kapten Febus! Ni båda rider ner till färgläget. Jag tar hand om det här. Febus? Vad gör du för någonting? Du kan ju inte... Jag måste få träffas. Det är viktigt. Du håller dig borta. Gå bakåt om du inte har en lans i dig. Grängoar, jag kommer. Vänta på mig så kommer jag snart. Åja, duktig. Gå in i gränden där så rider jag efter. Febus. Är du fullständigt tokig i huvudet? Snälla Febus, kan vi tala med varandra? Varför väntar du inte på mig hos gumman Falordell? Vi kan ju ses ikväll. Det är en sak jag måste berätta. Febus.
Jaha. Min Phoebus. Vadå min? Så lät det inte sist. Fan. Det är viktigt. Att du är med barn och inte vet hur du ska bli av med det. Men överraska mig. Bli av med det? Varför det? Ja, bara du inte drar in mig. Jag har sagt hur det ligger till med allting, eller hur? Vad ska jag göra med det? Ja, men inte vet jag. Du har väl lärt dig någonting i tjuvstan. Förresten kan det ju vara vem som helst. Jag tror inte ett skit på det där med din dygd längre. Inte efter det du sa sist. Men vad är det du säger? Jag menar bara att, kan vi inte ses ikväll som vi brukar istället? Hos gumman Falodell i natt. Det här barnet är gjort i kärlek. Jag tycker att jag är dum i huvudet som säger så. Men det här barnet är gjort i kärlek. Gud ser inte sådana barn som någon synd. Sluta nu, jag vill inte veta vad det är för gud som du ber till. Va? Förresten har jag hört det där. Jag blir inte imponerad av sånt här kätterilarv. Det är gammalt. Alltså jag vill inte låta tråkig, men kan vi träffas ikväll istället? Som vanligt, jag måste dra. Jaha. Ja, alltså jag drar nu. Jag gör det då. Ja. Ja, ja. Ta det lugnt nu då. Jag tar inte bort det. Absolut inte. Ja, det tror jag säkert. Men pratar du skägget bara? Det gäller en taskspelerska som brukar sjunga och dansa på torget här utanför. Ja, jag lyssnar. Ja, det är alltså så att vi har begått hor. Och hon väntar mitt barn, vad jag förstår. Fortsätt. Problemet är bara det att hon uttryckte sig rätt så hädiskt i samband med det då. Mm-hmm. Hon sa ordagrant någonting i stil med att Gud inte uppfattar det som en synd om barnet har blivit till i kärlek. Utanför äktenskapet alltså. Och dessutom så tror jag att hon har förvänt synen på mig. Det säger du. Jag menar, jag har varit trolovad med fröken Blanche sen vi var barn. Och vi håller av och högaktar varandra. Och ni och era familjer gör ett strålande parti. Just då, ja. Rent krasst. Och då i synnerhet så finns det väl rent förnuftsmässigt alltså inget skäl för mig att förälska mig en dansös med kätterska idéer. Men det har du gjort. Alltså måste den här dansösen du talar om ha förvänt synen på dig. Mm? Det är i alla fall vad jag misstänker. Och kätterska idéer och sånt där. Taskspelare. En trollpacka. Således. Sa jag inte direkt. Mm, men du menar det. Tack! Det går bra att lämna ett bidrag. Tyvärr tillåts vi inte att sjunga vid hoven i palatsen eftersom vissa avfärdar det sublima till förmån för det mer lättköpta. Skingra er! Det är bara att skingra sig. Taskspelerska, du följer med oss. Då följer med oss? Vad är det som händer? Du är tyst. Var är kapten Phoebus? Han är någon annanstans. Kommer du med då? Jag väntar på kapten Phoebus. Ja, då lär du få vänta länge. Alltså, ska vi göra det här på det enkla sättet eller det svåra sättet? Det är bara att välja. Det enkla sättet och det svåra sättet. Ja, så. Ja, det här var det varmt och gött. Då överlämnar vi fången. Är det som händer? Gå ner ut en stund bara. Ja, tack då. Fader Frollo.
Vad är det som händer? Vad är det som händer? Kära barn. Så. Snälla, försök lugna dig. Andas djupt bara. Andas djupt. Så ska du säga till det. Andas som jag. Så här. Så. Jag fick höra att du hade blivit bortförd, så jag skyndade hit det fortaste jag kunde för att se om jag kunde hjälpa dig på något sätt. Jag slutar sjunga och dansa på torget. Jag gör inte mer sånt. Inte mer. Ja. Men kära barn. Inte bli någon för till det här stället för sång och dans på torget. Tänk inte på det nu. Det är inte så farligt med det. Men vad ska jag göra då? Ja, alltså det tråkiga är att det har kommit uppgifter om saker som era faller på, hur ska jag säga, på mitt bord. Rätt allvarliga saker är jag rädd. Det är inte möjligt. Jag är bara en taskspelerska. Du skakar. Kom till mig. Kom. Så, kom. Nej. Kom. Men snälla, Fader Frollo. Inte så där. Vad är det? Nej. Vad är det? Nej, men vet du, vi gör så här. Jag måste genomföra ett förhör med dig. I närvaro av mäster och drängarna här. Det kan jag dessvärre inte göra så mycket åt. Och så ser vi var vi hamnar. Det behöver inte betyda att alltså det är mer som en ren som en formalitet. Släpp mig. Nej, inte så. Så, det blir snart bra igen. Bara du hjälper mig med de här frågorna. Jag ska inte plåga dig med en massa antydningar och tjafs, utan vi går rakt på sak. Det har kommit uppgifter om att vi var uttalat det kätterskt och utövat trolldom. Ja, hur ställer du dig till det? Vad är det för trolldom? Jag förstår inte. Allvarligt? Du förstår inte alls vad jag talar om? Nej, inte jag. Släpp mig inte. Bra, tack så mycket. Ja, tack. Ja. Jag skäl att tro att inte bara var vatten i det där stopet som du lät min fosterson dricka ur på skampålen, du vet. Quasimodo. Ja, just det, ja. Quasimodo. Han har uppträtt väldigt besynnerligt efter det. Fader, vad ska jag svara? Jag fruktade att han skulle dö och gav honom vatten. Det var inte mer än så. Det är inte vad jag har hört. Va? Folk som var med på torget har berättat att du var i sällskap med en get som försvann lika hastigt som den dök upp. Och Quasimodo har blivit som förvänd sen du lät honom dricka. Nu sitter han i timmar och talar med stendemonerna vid stuprännorna och han ropar efter dig på nätterna. Stenfigurerna svarar honom tydligen. De sjunger för honom med din röst. Det här har observerats av trovärdiga borgare. Och det där med geten är försvårande. Och när jag nu får höra att kaptenen för stadsvakten klagar över att han fått synen förvänd av dig. Alltså, ja. Vad säger du själv? Jag har verkligen inte gjort någonting. Snälla, vad det är bra. Jag har inte gjort någonting. Ja. Jag försöker vara snäll.
Kan du vara snäll tillbaka då? Ja, ja. Men vad ska jag göra då? Berätta om dig själv till att börja med. Jag är ingen trollpacka. Är du en ängel då? Va? Som har flugit för nära jorden och fått vingarna svedda och solkade? Nej. Eller ett väsen från skogarna som förirrat dig in i staden? Kära fader Frollo, hur ska jag svara på det? Uppriktigt, antar jag. Jag vill ju ingenting annat än att vara uppriktig. Det är nog snarare jag som ska vara uppriktig. I all min skitiga eländighet. Hela livet har jag gått med en verkande oro och ångest inför en ofattbar katastrof. Syfilis. Pesten att alla Paris brunnar ska bli förgiftade. Att Saturnus träder in i en särskilt ogynnsam opposition och drar dödande ångor upp ur haven. Jag har spanat efter hjärtecken, eller jag snarare försökt låta bli att se eller höra talas om dem. Långa tider har jag undvikit att se ut över natthimlen av rädslan för kometer. Efter en underrättelse att det regnat grodyngel och skorpioner över fälten utanför Orléans låste jag in mig i tornkammaren ensam med min fasa och kunde inte förmå att äta eller dricka under ett helt dygn. Som en ung man blev jag mynd över mig själv och min då treåriga bror Jean, sedan våra föräldrar ryckt bort. Varje dag våndas jag och frågar Gud hur jag ska ge min bror den ledning och Guds fruktan han behöver. Hur jag själv ska fylla ut min ämbetsdräkt. Varje natt undrar jag när jag slutligen ska bli vägd och befunnen för lätt av den himmelska makten såväl som den världsliga. Och ofta har jag somnat under bönen alldeles matt av tvivel på min förmåga. Förstår du vad jag säger, Esmeralda? Jag hör vad ni säger, fader Frollo. Men så, för en tid sedan, när jag hörde dig sjunga från mitt fönster. Ja. Jag är förmodligen besatt eller galen som berättar det här. Det är naturligtvis fullständigt vansinne. Men nu när jag ändå har öppnat mitt hjärta för dig på det här sättet, kan jag väl lika gärna ge dig ytterligare ett förtroende? Eller kan jag det, Esmeralda? Lyssnar om ni vill. Jag bävar. Så jag skakar för att säga det. Varför skulle ni bäva för mig? Jag har aldrig velat er något ont tidigare. Och jag vill er inget ont nu heller. Jag ska höra era förtroenden. Och gömma dem djupast i mitt hjärta. Tack. Mitt hjärta blir lugnt av att du säger så. För du förstår. Efter att jag hade hört dig sjunga, så insåg jag att jag inte behöver frukta någonting, vare sig i den här världen eller någon annan. Om hela Notre Dame i hela sin ohyggliga väldighet störtade samman över mig i ett regn av bjälkar och murbruk, då får det väl bli så. Den enda önskan jag har i livet, fader Frollo, att vi är tillsammans. Att vi mötte varandras blickar utan att se åt sidan tills fotvalven lyfte ett stycke från marken. Jag vill luta huvudet i ditt knä och dina kjolar och känna din skarpa kvinnolukt. Jag skulle vilja falla handlöst framåt in i dig och smälta. Fader Frollo, det går inte. Det kan jag bara inte. Men hur kan du säga så? Vem är du, Esmeralda? Bara en dansös. En taskspelerska. Inget annat. Varifrån? Va? Ja, varifrån? Har du stigit ner från himla valvet eller upp ur helvetet? Nej. Min far och mor var vanliga parisborgare. Min far var skrivare och sen notarie. Jag hade en äldre syster. Och när jag kanske var 11 eller 12 år kom en väldigt kall och regnig vinter. Vi blev förkylda. Jag blev snart frisk igen, men min far och mor och syster ville inte sluta hosta. Och efter några veckor var de borta. Då hade jag ingenstans att ta vägen. Jag blev lillpiga på en krog och ibland fick jag sjunga för gästerna. En dag kom,
hertigen av Egypten och hörde när jag sjöng. Han tog mig under sitt beskydd. Och det var inte mer än så. Jag ber er, fader, det var bara så. Jag är inte mer än så, vad ni än säger. Jag förstår inte. Nej. Då är du väl inte det. Jag älskar dig. Var tillsammans med mig. Jag ber dig. Det kan jag inte. Och varför inte det? Varför i hela helvetet kan du inte det? Jag älskar Phoebus. Jag väntar hans barn. Jag älskar honom. Jag sa, jaha, det gör du. Då ska jag ge dig ytterligare ett förtroende. Och med det bryter jag mot ett av de mest grundläggande plikterna i mitt ämbete. Men det spelar väl inte någon större roll nu längre. Din älskade Phoebus har angett dig. Det är därför du är här. Jag tror bestämt att jag har skänkt bort det dyrbaraste du har för en av Paris absolut tunnaste grynvällingar. Förlåt, fader Frollo, men det är inte alls så. Om jag och vårt barn får leva ska jag vårda det som det dyraste i världen. Jag är hemskt ledsen, men jag måste lämna dig här ett tag med drängarna. Jag kommer tillbaka. Du kan väl åtminstone fundera på vad jag har sagt. Nej, de får inte göra mig mer illa. Fader Frollo! Nej, jag kan inte! Mellan gallskriken, kramperna, kroppsuttömningarna och de ändlösa smärtvågorna undrar jag med stilla förvåning vad de här främmande människorna egentligen vill mig med sina tänger och glödande hjärn. Deras allvar när de nyper, drar isär, pressar samman, mäter, vänder och vrider på mig. Deras noggrannhet när de studerar resultatet av sina ansträngningar. Allt detta verkar till slut nästan rörande. Rent av komiskt. Och när jag skrattar åt denna egendomliga procedur noteras det med stort intresse av drängarna och deras mästare som nickar efter sin hand. Frollo kommer ibland och talar ömsom lugnande, ömsom vädjande. Men hans önskningar och fantasier verkar allt mer obegripliga och absurda. Till slut har vi ingenting mer att säga varandra. Och utan att riktigt förstå hur eller varför finner jag mig så småningom stående på torget framför Notre Dame, bakbunden och med en repögla hängande framför ansiktet. På samma plats där jag för en kort men samtidigt oändligt lång tid sedan hjälpt Quasimodo att dricka. Mest av allt känner jag mig lättad över att plågorna snart är över. Frollo. Vad är det som pågår? Herr Frollo! Varför hänger de spralla? Svara mig då! Gubbjävel! Svara! När bödeln trädde fram för att lägga snaran om Esmeraldas hals sjönk det upprymda sorlet till ett förväntansfullt mummel. Män som tagit en stunds ledigt från sina sysslor skrattade här och var till en smula högt och ansträngt. Kvinnor suckade av medlidande eller nickade självrättfärdigt. Finniga pojkar stirrade andlöst mot den späda gestalten under galgen och bävade för att de skulle befläcka sig när repet knyckte till och sträcktes. Scenen iakttogs också från en av de utskjutande vinklarna under katedralens takskägg där Quasimodo ruvade som en jättekråka. Under armen bar han ett hoprullat rep betydligt längre än det som Esmeralda snart skulle hängas med. Linans ände hade han gjort fast med tredubbla slag kring en bjälke i taket innanför fönstret han satt i.
Väl medveten om att han endast hade några sekunder på sig klättrade han bakåt längs väggen med sina kanter och gesimser i riktning från torget för att maximera repets pendelrörelse. Han kände byggnaden, dess hinder, hållpunkter, volymer, höjder, längder och grader som om den vore en utsträckning av hans egen kropp. Och han visste exakt hur och när han skulle handla. Och så sprang Quasimodo ut från katedralens fasad. Hängande i repet svävade han i fria luften och störtdök mot gallen. Träffsäker som en falk när den slår ner på en åkersork lät han sitt fall hejdas tvärt med en välriktad spark i bödelns bröstkorg. Innan någon riktigt hunnit förstå vad som hänt hade han lagt Esmeralda över axeln, störtat ut på torget och nått fram till Notre Dames portar. Kyrkan är fristad! Kyrkan är fristad! Kyrkan är fristad! Gringoire hade sedan Esmeralda förts bort av stadsvakten förtvivlat irrat omkring i väntan på nyheter om vad som hänt nu. Under ännu djupare förtvivlan hade han stått bland åskådarna för att se sin tillbedda föras fram till galgen. När den plötsliga scenförändringen kastade allt över ända. Ohoj! Gringoire! Vad har du så bråttom för? Esmeralda lever, ja. Hon är fången i Notre Dame. Jag måste till tjuvstan och tala med hertigen. Vid Lucifers långa, lurviga, lusiga, likluktande läm. Ja, vad ska du mena? Ja. Jaha. Vi skulle vilja träffa hertigen av Egypten. Vadå träffa? Nu? Ja, det är rätt viktigt. Nej, vänta nu. Om du lugnar dig lite så tar vi det här från början. Har hertigen av Egypten sagt att han vill träffa er? Nej, men vi har ett meddelande till honom. Vänta. Nu är det för många som pratar på en gång. Jag frågar honom. Jag har ett meddelande. Du har ett meddelande till hertigen av Egypten från någon annan? Nej, jag har ett personligt meddelande från mig. Kan vi lösa det här rätt så fort, tror du? Oj. Du, nu tror jag nog att det här blir lite fel faktiskt. Lite fel. Så här. Hertigen av Egypten träffar er när han talar om för mig att han vill träffa er. Ni talar inte om för mig att ni vill träffa honom så här nu. Utan ni talar om för bleka greven att ni önskar träffa hertigen av Egypten. Och så framför greven det till mig. Esmeralda är fånge i Notre Dame. Ringaren har tagit henne. Det är du som måste dricka ordentligt. Vad underligt det kan bli, va? Så. Jag ser. Men bara du dricker lite så. Då blir du snart bra igen. Jag bryr mig inte. Jag förlorade barnet. Jag lovar att du blir bra. Och här är det ingen som kan göra något. Vi har fristad. Jag fick inte behålla barnet. Och du behöver inte oroa dig för min fosterfar. Han vet att jag bryter armar och ben av honom. Hur ser det ut? Vad har de gjort? Jag ska hämta en kanna vin åt dig. Nej, sitt här istället. Va? Det behövs inte. Jag får inte i mig något. Stanna en stund, är du snäll. Ja. Jag kan vakta. Det är ingen som kan göra något här. Men jag vaktar. Det går bra. Så. Sov du. Om du sitter här. Vad ni berättar för mig är alltså att syster Esmeralda sitter i tornet hos Puckelryggen. Ja, så är det. Och vad ni säger till mig är att vi borde hjälpa henne därifrån. Ja, hon är ju en av oss. Vänta. När du säger oss, hur tänker du då? Syster Esmeralda har levt.
Alltså under ert höghetsbeskydd i flera år, vad jag förstår. Nu benar vi ut den här saken lite. Så länge syster Esmeralda har levt med oss, som du uttrycker det, så har hon åtnjutit respekt som en syster av flera skäl. Ingen sjunger vackrare än hon. Ingen dansar bättre än hon. Och jag känner stor respekt för att hon har velat hålla sitt gyllene skrin förseglat. Det vet alla här. Och alla vet att jag kräver att det respekteras. Men sen får jag veta att Esmeralda, som jag alltid har högaktat som en av våra mest respekterade systrar, har låtit en av våra värsta fiender öppna det här gyllene skrinet. Då är det, enligt mitt sätt att se det, inte helt okomplicerat att fortsätta betrakta den här Esmeralda som en syster. Nej, nej, men jag skulle ändå... Det var det första. Nu tar vi det andra. När du nu kommer till mig och säger boss, då blir jag lite fundersam. Vad jag förstår är väl du lillebror till själva överkucken i Notre Dame, eller? Mm. Ja, vår förhoppning är att det enda målet med en sån rädd är att rädda Esmeralda från puckelryggen. Jag vill inte sin bror något ont. Nej. Det där är skitsnack. Mannen här vill naturligtvis åt sin brors pengar så att han kan börja föra sig som en riktig greve. Och framförallt vill han såklart klara upp sina och mina kort- och tärningsaffärer. Förutom att han är trött på att vara omyndig. Jo, men jag skulle ändå... Vi har väl inga förbindelser med kyrkan? Ja, jag tänkte just komma till det att sakerna står i ett annat läge när Esmeralda sitter i katedralen och inte hos statsmakten. Vi har inga förpliktelser gentemot Notre Dame, vad jag vet. Hur många bröder kan vi sätta i rörelse, tycker du? Får ihop det. Jag drömde så underligt här om natten. Drömmen gjorde så starkt intryck att jag snarare tror att det var en syn. Får jag berätta det för dig? Ja, visst. Jag satt vid foten av en ek. En urgammal ek med en stam som under århundraden växt i krokar och bukter mot himlavarvet. Det underliga var att eken helt saknade grenverk eller krona. Det var bara en stam. Och himlen ovanför var grön. Inte blå eller molnig eller mulen, utan grön. Och alldeles stillastående. Det fick den att uppleva som närmare eller lägre än vi är vana att se den. Och eken med sin uråldriga stam utan grenar fortsatte utom synhåll hela vägen upp i den gröna himlen utan att jag kunde se slutet på den. Runt omkring mig, där jag satt lutad mot eken, växte underliga blommor med gula kronblad. De liknade någon av de där blommorna som sjöfarare kommer med från andra sidan Indiska havet. Kan du se bilden framför dig? Ja, jag tror det. En vacker bild. Du gör det? Ja, jag tror jag ser den. Det är säkert en lugn plats. Ja. Ja, jag ska berätta mera. Om du vill. Jag tycker om det som du berättar. Jo, förstår du. Nu kommer det underligaste. För hela den här bilden, eller stunden, alltihopa befann sig i avvaktan på något, eller någon, som skulle komma. En lugn och trygg avvaktan. Då märker jag plötsligt, eller det kom snarare till mig som en självklar insikt, att det som ska komma har varit där hela tiden. Det är du som sitter där bredvid mig, vid foten av eken. Du, Esmeralda. Ja, ja. Faktiskt, så var det. Och den här insikten gjorde jag redan när jag såg dig på torget första gången. Jag hörde ju inte hur du sjöng. Men det var fullständigt oviktigt. Jag insåg att allt hade fått sin förklaring. Att det var klart. Att du förbarmade dig över mig var bara den bekräftelse jag hade väntat på. Quasimodo. Jag vill inte vara en syn i någons öga längre.
Visst är det märkligt. Allting var bekräftat. Du ser bakom min ohyggliga fulhet. Jag vet att du gör det. Jag vill inte att du tar i mig. Jag är mer tacksam än jag någonsin kan säga dig. Men jag står inte ut med att någon tar i mig. Du får inte göra det. Hör du det? Vi har lidit tillsammans under samma plågoandar. Jag tar hand om dig och sköter om dig tills du är bra, tills du är bra igen. Jag kan bära dig på ryggen och svinga oss upp mot himlens hisnande sal, mot himmelshavets urbergsklippa där försynen vakar över oss. Du kan andas på mitt öga och stryka med din mjuka hand över mitt ansikte tills vi sover. Jag känner värmen från stället mellan dina ben. Det är alldeles som en bit ångande siden. Och det ska öppna sig för mig. Jag ber dig, sluta! Anförd av hertigen av Egypten och hans hedersvakt drog en här av mer än 1000 personer genom Paris gränder mot Notre Dame, utstyrda och beväpnade på det mest skiftande sätt. De mötte knappast något motstånd. Parisarna drog sig vettskrämda tillbaka i portar, valv och butiker, överväldigade av den till synes ändlösa kortegen av sammanbitna figurer. Många sminkade som komedianter eller med hår och mustascher i de mest skrämmande fasoner. Några med torkade troféer från fallna motståndare fästade vid remmar kring armarna eller i små påsar vid bältena. Näsor, öron, fingrar. Snart rann en rännil av den hastigt hopsamlade hären på en rank och vajande stege upp mot ett av katedralens tornfönster, och lika snart restes ännu en stege. Quasimodo, som kände Notre Dame som sin egen kropp, hade inte låtit sig överraskas utan snabbt skaffat sig överblick över slagfältet. Innan tjuvarmén hunnit inta byggnaden hade han med en lång stör petat omkull de båda stegarna som i sin börda av fäktande och vrålande kämpar föll tillbaka på torget. Vig och flyktig som en eldande var han genast på taket, där ett av katedralens många renoveringsprojekt lämnat mängder av stenblock och byggmaterial liggande. Helt i fas med sin kropp och sin väldiga styrka arbetade Quasimodo metodiskt för att avstyra angreppet och försvara byggnaden och Esmeralda. Han spjärnade, knuffade, stönade över hävstänger, gjorde sinnrika utväxlingar och vansinniga lyft, välte kvadersten och marmorblock över inkräktaren, lyckades på något outgrundligt vis hålla fyr under kärlspannen, vräkte, hällde, slungade, lät skyar av kalk förmörka himlen över den rasande hopens anfallsvågor, skollade dem med glödbränder och bäck, tömde moln av sand och spikar över dem, stötte ännu en entersteg över ända och skickade 20 inkräktare i en prydlig båge av vrålande dödsångest mot marken. Rusig av kampens eufori gjorde han sin första felbedömning och tippade en väldig bjälke över kanten. Svart av ålder vägde den närmare ett ton och svängde sig i makliga ellipser under sitt fall genom lufthavet innan den nådde markytan när den krossade 20-tal stridande och vispade undan dubbelt så många. Men han hade försett inkräktarna med en murbräcka. Det såg illa ut. En man kan inte ensam hålla stånd mot hundratals. Quasimodos krafter tröt och hans medfångar i den belägrade kyrkan, Frollo och Esmeralda, hukade och kröp samman i djurisk fasa och maktlöshet, var och en på sitt håll, medan hela byggnaden ryste och skalv av smärta under det envisa åskdundret från murbräckan. Men i det ögonblick porten såg ut att ge vika vände krigslyckan ännu en gång när statsvakten samlade styrkor och bröt in över torget. Väl övade, koordinerade och effektiva gick de lös på trasarmén med välavvägda hugg, väldoserade slag och välriktade stötar. Vad fan är den yngre Frollo någonstans? Han har dragit! Snart var tjuv och tiggar här en skingrad och torget en ångande slaktbänk där arbetet gjort en stunds uppehåll. Ringaren! Är du där?
Vi slutar nu. Jag går ut och möter dem. Var inte rädd. Jag släpper dig aldrig. Försök förstå vad jag säger. Kan du höra mig? Jag låter dem aldrig göra dig illa. De ska inte få hindra oss och fira vårt bröllop. Om de dödar dig så får de döda mig också. Det är ju alldeles meningslöst. Vi ska inte fira något bröllop. Förstår du inte? Känner jag här. Känner du styrkan bulta i den? Den bånglar av styrka som en bärande bjälke. Du är len och varm som en iller under mina händer. Jag ska försvara oss. Vill du att jag ska säga att du är motbjudande? Är det du vill? Ringare! Herr Frollo! Bara kom ut med trollpackan! Lugn och fin! Snälla du, släpp mig. Så går jag. Det är inte farligt. Jag bryr mig inte. Släpp henne. Gå härifrån. Du vet att jag kan bryta ryggen av dig. Tror du på fullt allvar att hon vill ha dig? Jag har slagit tillbaka en hel armé för vår skull. Hon kom till mig i drömmen. Man kan inte drömma en sån dröm utan att den betyder något. Det var ingen dröm. Det var en uppenbarelse. Esmeralda, du måste ha drömt samma dröm. Jag vet det. Det var en visshet. Det måste ha varit det. Vad är det som får dig att tro att hon skulle vara det minsta annorlunda än någon annan? Hon skiter väl i dina drömmar? Du förstår inte vad du står och säger. Du är inte klok i huvudet. Du är galen. Esmeralda. Jag vill bara gå härifrån och få slut på allt sammans. Vad ska allt det här vara bra för? Vad inbillar du dig egentligen? Hon gav sig åt Phoebus för att han besegrade och förgjorde dig som om du vore en drake. Dina vrål av nederlag väckte kanske hennes medlidande. Men när du ryckte i kedjorna var du en besegrad och det tände desto mer begäret efter din besegrare. Barmhärtigheten. Och ingenting annat än skuld för att dina fåfänga försök att bryta dig ur bojorna gjorde hennes begär ännu starkare. Försök att förstå att det här inte är för oss. Tänk dig nu väldigt, väldigt noga för så att du inte kastar dig själv på avskrädesögon för ingenting. Vi kan leva ett bra liv. Låt det här bli ett vackert minne och sluta nu. Medan det ännu finns något vackert och oförstört kvar att minnas. Han kan inte göra dig något så länge jag är här. Esmeralda! Jag går nu. Förstår du det? Jag går nu. Vän Gringoire, diktare och balladsångare, hade en dragning åt det högstämda, för att inte säga svärmiska, och hans tablåer var gärna målade i väl grälla färger. Kanske tog han sig emellanåt friheter med sanningen, och kanske blev hans minnen av händelserna det år då Quasimodo, ringaren i Notre Dame, valdes till narrpåve. Kanske blev de minnena med åren en smula sentimentala och tillrättalagda. Men trots att han väl aldrig riktigt besteg den diktarnas och bardernas panass där han tycktes höra hemma, vann hans visor om Quasimodos och Esmeraldas märkliga öden med tiden ändå stor uppskattning i Paris och trakterna däromkring. På sin ålders höst blev Gringoire ofta ombedd att stiga fram och sätta sig med lutan vid den flammande kvällsbrasan på någon av Paris många krogar, för att inför en andlös publik besjunga sin älskade dansös och lekkamrat och hennes vanskapte tillbedjare. I en av Gringoires genom muntlig tradition bevarade skaldestycken ges en vacker och stämningsfull beskrivning av hur dessa två slutligen förenades och hur de firade sitt bröllop. I benhuset utanför stadsmuren, där de olyckliga som inte kunnat begravas i vigd jord fått sin sista viloplats. Där påträffades en dag två skelett som väckte visst uppseende.
Det ena benranglet egendomligt krökt och tillkrånglat med de olika långa armarna ömt slutna kring skelettet efter en späd och finlämmad person vars bäcken tydde på att det en gång varit en ung kvinna. Vi har hört andra och avslutande delen av Ringaren i Notre Dame, en dramatisering av Ludvig Josefsson, fritt efter Victor Hugos roman. I rollerna Quasimodo, Magnus Rosman, Esmeralda, Elin Klinga, Claude Frollo, Richard Turpin, Jean Frollo, hans yngre bror, Erik Bolin, Grangoire, Simon Norton, Phoebus, Ivan Mattias Pettersson, Hertigen av Egypten, Joel Lundgren, Hertigens livvakt, Mats Andersson. Niklas Atterhall framförde medeltida musik på luta. För effekterna svarade Roger Olsson, ljud Lena Samuelsson, producent Nathalie Salas. Berättarröst, originalmusik och regi Ludvig Josefsson.